Uppgift 21. Den rätta linjen y är lika med ax plus 5 halv går igenom vertex. Ordet vertex är, betyder att vi hittar den i symmetrilinjen. Antingen den högsta punkten eller den lägsta punkten. Just nu vi har x upphöjt till 2 som är positiv, så det måste vara den lägsta punkten. Den är glad undergradsfunktionsgraf. Funktionens graf. Då är det den som vi letar efter. Men det är viktigt att vi måste leta efter symmetrilinjen. Okay? Så om jag sätter in y som 0. Är lika med 0. Och sen dividerar jag båda led med 2. Så har jag x upphöjt till 2. Så tar jag med 7x. Adderar med 10 är lika med 0. Så mitt t nu, därför andra graden, vad heter det nu då? Symmetrilinje är, ser så här, negativ p dividerat med 2. Så om jag har negativ p som är negativ 7 dividerat med 2, så har jag 7 andra delar. Så det är min x. Jag ska skriva här. Jag har x som är 7,5. Jag ska leta efter y. Jag ska använda samma undergradsfunktion. Så har jag y är lika med 2 multiplicerar med 7 andra i kvadrat minus 14 7 andra och därmed 20. Så har jag 2, så tar jag här, jag multiplicerar med 49, fjärdedelar, skriver kanske så. Multiplicerar med, så tar jag här det med, den här blir 2, här 7, så har jag 49, och där är med 20. Så den här blir 1, det här blir 2, så har vi 49. Andra minus 49 gånger 2 ser jag. Jag förlänger det med 2. Och där är med 20. Multiplicerar med 2. Där är med 2. Så har jag alla 2 som är nämnaren. Så 50. 49. Minus 98 blir det. 9 gånger 2 är 18. Okay. 98 plus 40 dividerat med 2. Då har jag 49 minus 98. Det är negativ 98 plus 40. Negativ 9 halv. Så har jag här negativ 9 halv. Nu jag är klart med den här. Så jag ska, vi har en punkt som är 7,5 och negativ 9,5 som jag kan använda i den här funktionen. Så har jag negativ 9,5 är lika med. A multiplicerar med 7,5 och där är med 5,5. Alla har halv så jag kan väl multiplicera allt med 2. Så den här blir 1, den här blir 1, den här blir 1. Så har jag negativ 9 är lika med 7a plus 5. Så det här är jag både led med 5. Med 5 så har jag negativ 14 är lika med 7a. Dividerar jag både led med 7 så har jag a är lika med negativ 2.